Gunilla? Ja, hallå Gunilla Björk. Jag heter Mats Persson och ringer från Kristna Samrörelsen förbundet. Jaha! Ja, och det är så. Jag skulle vilja prata lite om din son här. Jaha? Det är så att han har, ja, det är lite skvaller här. Han har syns med och, ja, han satt och rökte en joint utanför Konsum. Han drack sprit. Han gör massor med grejer som man inte får göra enligt den kristna läran. Vad menar du jag pratar med för då? Det är från det kristna förbundet Livets Ord. Och jag vill ju se att det går bra för både dig och din son och hela din familj, så därför vill ju vi försöka driva djävulen ur honom och få honom att sluta tänka på såna här begär som cigaretter och, ja, du vet, sprit. Nu tror jag du har hamnat fel. Du kan få prata med min man annars. Ja, det kan jag väl göra också. Ja, vänta då ska du se. Ja, hallå, det är Erik Persson och ringer från Kristna Samförbundet. Jaha. Ja, det handlar om er son. Jaha. Att han har sett med och, ja, han har knullat runt, han har rökt joint och han har supit. Och han har gjort massor med grejer som han inte får göra enligt Bibeln. Ja. Och vad tänker ni göra åt det här då, ni som är föräldrar? Jag tänker inte göra något. Vi ska se till så vi ska driva djävulen ur honom. Så när ni minst anar det kommer vi att kidnappa honom och indoktrinera honom i. Just nu verkar det ju vara någon djävul som styr över honom. Det är inte någon djävul som styr över dig då. Och hända att det är du som är djävulen som styr över honom. Du verkar ju inte vara riktigt frisk du. Låter din son hålla på det där viset. Har vi inte du må göra? Knullar runt som en skunk. Brukar du stoppa in din penis i din sons anal? Du, nu tar du och slutar med det här. Och ringer du en gång till, då kommer jag att kontakta polisen. Ja, men det är vi som ska kontakta polisen för ni. Ja, då tar du och kontaktar polisen. Ni misshandlar eran son. Ringer du en gång till så kontaktar jag polisen. Ja, du kan ju ringa då med din jävla kuknäsa, jävla fettgubb. Ja, men det. Det är jag som ringer polisen och du kommer skaka galler. Då tar du och ringer polisen. Du kan ringa nu om det är viktigt. När de förolyckas. Ringer du en gång när till för, så kontaktar du polisen. När de för hur mycket du har misshandlat din son så kommer de att sätta dig bakom galler och du kommer få äta vatten och bröd i en månad. Det kan vi ta då. Jag vet att du ringer hit flera gånger. Varför inte då? Kan du fatta det? Varför inte då?